Como vou far? A fogueira onde já há muito bem. Ok. Eu ska hämnas dig, Como. Hej och välkommen till Felix recenserar. Nu har jag tagit mig igenom 4 Dingo Pictures-filmer. Jag kanske jinxar det här, men hur kan det möjligtvis bli värre? Jag menar, hur kan det bli värre än det här? Vi är Backstreet Hundband. Sten, död kanin. Game over. Hallå i partner, vovov! Han grät sig långsamt i sömns. Jag har svårt att tro det, men är det några som aldrig slutar överraska med sin sugighet så är det fan Dingo Pictures. Nästa brott mot mänskligheten heter Svärdet från Camelot. Så nu ska Dingo Pictures skita på Kung Arthur-sagan också. Det kan ju bara gå käpprätt åt helvete, så låt oss börja plåga oss själva. Redan den allra första bilden ser ut som att de skulpterat en bajskorv. Ett totalt intetsägande slott som smälter in i bakgrunden och en vallgrav som inte ser ut att ha haft vatten i sig på 100 år. Vänta lite. Vet ni vem jag är? Oh my fuck, kommer det här vara en live action film av Dingo fucking Pictures? Är det här verkliga livet? Är det här bara fantasi? Och i vems sjuka fantasi skulle något så här vidrigt vara möjligt? Merlin, medeltidens största trollkar. Ja, den här överexponerade tjommen ska föreställa Merlin. Den mest legendariska trollkaren genom alla tider. Inspirationskällan till Gandalf, Dumbledore och typ varenda trollkar någonsin. Vet ni vem jag är? De gör ju inte legenden rättvisa om man säger så. Det här är ju bara någon SO-lärare som står i en trädgård och pratar rätt upp och ner samtidigt som han håller på att skita på sig. Och hans utstyrsel ser så billig ut att inte ens partykungen hade sålt den som Halloween-dräkt. Och de säljer den här typen av plastiga kycklingdräkter utan att skämmas. Verkligen det enda imponerande är att han kan höja sitt ena ögonbryn. Och då har vi fått vara jävligt generösa. För att de ska kunna dra ut på speltiden pratar Merlin såklart riktigt jävla långsamt. Bönder, riddare, kungar, ja, alla bad om min hjälp. Och för det mesta hjälpte jag dem om jag nu inte hade något viktigare för mig. Det hade gått att säga det där på halva tiden, alltså for fuck's sake. De slänger också in såna här fula närbilder hela tiden. Det här är ju verkligen precis som i de tecknade filmerna när de slänger in närbilder på någon random fågel på ställen där det inte alls passar. Så till och med när de gör live action så anstränger de sig för att få med såna bilder. De måste ju verkligen tycka att det blir snyggt. Och ett klipp som kommer strax efter detta är nog det värsta exemplet hittills. Vad den heliga graal är ska ni snart få veta. Seriöst, vad fan var den inklipsbilden till för? Oh, kolla, nu rör han lite på händerna. Det får ni ju absolut inte missa. Och nu blir det tecknat igen. Det vi nyss såg var tydligen bara en ramberättelse som de klipper till då och då. Vilket antagligen är det mest kreativa beslutet de någonsin tagit. Nu får vi då se Kung Arthur. Och den vandrande cancersvulsten han rider på är tydligen en häst. Arthur är på väg genom det här havet av snor för att duellera med Mordred. Och Merlin har någon liten drake med sig som ena sekunden ser ut att vara stor som en hund och i nästa liten som en mus. Hans halsband är ju fan ännu fulare här. Det är bara en glorifierad kapsylöppnare. Då plötsligt dyker Mordred upp på en häst som om möjligt är ännu fulare än Arthurs. Och Mordred själv, ja, han är inte mycket snyggare. Det är som att hela hans huvud bara är en utväxt från hans gigantiska näsa.
Hur som helst, de kastar lite kassa förolämpningar mot varandra och sen börjar de duellera med lansar som ser mer ut som polkagrisstavar. Vilken grym duell det blir när ni bara rider fram och tillbaka utan att ens försöka träffa varandra. Och sen händer en massa annat spännande, men det orkar vi inte rita. Japp, vi är redan tillbaka till det här. Det har ju på riktigt varit dubbelt så mycket live action som tecknat hittills. När vi till slut klipper tillbaka är striden över. Alltså, what the fuck? Mordreds huvud är nästan lika stort som Arthurs överkropp. Hur fan håller han balansen? Eftersom Arthur inte ens kan besegra det här näsmonstret i en duell så får Merlin ingripa. Du bad om dig själv, min vän. Jag har sett mycket underväldigande skit i mitt liv, men det är fan inte mycket som slår det här alltså. Om Arthur inte varit så... Ja, men för fan, tillbaka till berättaren redan. Vi fick ju knappt se en minut tecknat. Jag säger inte det här för att jag faktiskt vill se animationen, men att halva filmen bara är den här berättaren är ju bortom all rimlig lathet. Jag måste dock säga att jag är förvånad över att de inte gör så här oftare. De hade ju kunnat göra ännu mindre jobb i alla sina filmer om de hade en berättare som bara stod i en trädgård och rabblade upp halva handlingen. Shit, jag har alltså hittat en bottennivå som inte ens Dingo Pictures sjöng till. Mer än en gång då. Men det betyder ändå att de har en standard. En väldigt låg standard, men fortfarande en standard. Merlin tar Arthur till någon eremit för att han ska kunna vila upp sig, och medan han bor hos eremiten, som aldrig någonsin syns i bild, kommer en vanskapt apa och hennes två följeslagare dit, och Arthur blir omedelbart kär i henne. Hon heter Genevra. Guinevere är väl det man brukar säga på svenska. Det där lät mer som en klökning. Genevra. Hon är den vackraste kvinna jag någonsin sett. Jag ska gifta mig med henne så fort jag har besegrat Mordred. Du såg henne gå förbi i fjärran en gång. Hur jävla thirsty är du? För att besegra Mordred behöver han ett nytt svärd eftersom att hans förra gick sönder i striden. Hur ska jag få fram ett nytt svärd i den här trakten? Du är kung. Du kan väl gå till närmaste smed och bara be om ett. Åh nej, jag är ju bara en enväldig härskare som kan tvinga mina undersåtar att göra nästan vad som helst. Hur ska jag någonsin få tag på en vass stålpinne? Nästa stopp på resan blir såklart en annan karaktär att checka av. Morgana, som de verkar ha slagit ihop med The Lady of the Lake. Vilket är lite dumt eftersom att de två ofta var motståndare i sagorna. Men jag är skitsamma. När de kommer fram till hennes sjö gör hon en storslagen entré. Ah, fåglarna blev. Så jag är det bara. Ser du svärdet där i sjön? Det heter Excalibur. Hämta det. Okej. Okay. 1. Hur han draken dit först? Och 2. Borde inte Necrosbladen ge vika för drakens tyngd? Excalibur borde ha sjunkit till sjöns botten för länge sedan. Sen orkar de inte animera när Arthur var där ute och plockar upp svärdet, så berättar han bara säger det istället. Jaja, nu har han Excalibur och är kung på riktigt. But you can't expect to wield supreme executive power just because some watery tart threw a sword at you. Shut up! Ja, allt den här filmen får mig att tänka på är hur mycket hellre jag hade sett The Holy Grail just nu. Vi får sen det här guldkornet. Men denna gång hjälpte inte Mordreds all erfarenhet och all styrka. För mot någon som bär ett svärd från Avalon är till och med den starkaste maktlös mot svärdet. Tro fan att repliken Don Bratt hade till slut 10 sekunder innan berättaren slutade prata, så han fick rädda det så gott han kunde. Återigen klipper vi till efter all action, för det sista vi vill ge ungarna som tittar är ju spänning. Nåd, kung Arthur, låt mig leva! Så Mordred ger upp och Arthur låter honom hänga med till Camelot. Och efter 40 sekunder animation är det tillbaka till berättaren igen. Arthur mindes sina bröllopsplaner. Efter vigseln förde jag in Arthur i borgsalen. Kan ni snälla fucking animera det här? Ni hoppade precis över kung Arthurs bröllop. Det kanske skulle vara en viktig händelse att visa. Jaja, vi klipper sen till Camelot. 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 It's only a model. Det är nu efter bröllopet och Merlin ger Arthur sin bröllopspresent. Det legendariska runda bordet. Jag har aldrig sett en så inspirerad tolkning. Helt blown away alltså. Sen helt plötsligt ska Lancelot bli riddare av det runda bordet. Men den här tjocka riddaren med två korvar som mustasch tycker att han är för mesig och vill testa honom. Här, ta yxan och hygg mig med den i nacken.
The fuck, det här kan ju vara det sjukaste hittills i filmen och alla bara skrattar åt det. Vad fan, ditt huvud går ju inte av. Nu är det Lancelots tur att bli huggen i nacken, men kovriddaren tycker att han bevisat sig modig nog bara genom att ge honom chansen att hugga av hans huvud. Så Lancelot får joina deras klubb. Och vi klipper sen flera år in i framtiden till när han är ute och går med den skånska hunden från djurens fotbollskamp, som nu verkar ha blivit helt stum. Rest in peace, hans skånska. Han träffar det här fula trollet som ska föreställa Percival. Jag vill också vara en riddare. Om du vill bli riddare, din stolle, så bege dig till Camelot. Kung Arthur är nog dubbare till riddare utan att tveka en sekund. Oh. Ja, om allt som krävs är att man låter en snubbe med kormustasch hugga en i nacken med en yxa, så är det ju inte särskilt svårt. Så länge man överlever då alltså. 38 timmar berättar monolog senare kommer Percival till Camelot där det pågår en turnering. Oj, vem kommer där? Du borde fråga vad kommer där. Pass på, jag jagar bort honom. Sjös, sjös, sjös. Jag har blivit helt torr i halsen och skrattar så mycket. Du skrattade inte en enda gång. Va? Sen blir det en duell mellan Percival och Mordred. Strike! Vad händer här? Det är en jävligt bra fråga. Så tack vare att han gjorde det här får Percival en plats runt det runda bordet och Lancelot lovar att träna upp honom. Och redan efter ett år var han bättre än sin lärare. Det är ju ungefär som om Dingo Pictures skulle ta in en praktikant. Efter ett år skulle han också vara bättre än sin lärare. Fast i det fallet skulle det nog fan räcka med en vecka. Efter att de på en minut klämt in svärdet i stenen också och Galla hade joinat gilden från ingenstans så började de söka efter graalen. Och alla upplevde de många äventyr. Även Galahad. Han dödade 2 drakar och 5 stridsmän, befriade 12 oskyldiga barn. Ja, jo, snälla berätta mer om alla spännande äventyr som ni kunde gjort en film av, men som ni inte pallade animera. 3 av riddarna tar i alla fall det här 1600-talsskeppet till en ö med en grotta där graalen ska finnas. Åh nej, det är ju samma grotta som i Hercules. Jag tror jag vet vad som kommer att vakta graalen. Men nej, det finns inget motstånd alls, utan graalen bara tonar fram så fort de kommer in i grottan. Nöjda och glada, drog de mot Camelot. Ja, men visa det då för fan. Jaja, hela cancersvulstflocken kommer hem till Camelot. Berätta, jag vill veta allt. Var är Percival och var är Galahad? Din tur, Lancelot. Jag vet inte alltså... Och medan... Men for fuck's sake, det var tecknat i exakt 33 sekunder och sen gick det tillbaka till det här. Nej, fuck det här, vi är färdiga med den här filmen. Det sista som händer är att Merlin kastar tillbaka Excalibur i sjön. Jag trodde först att jag bara missat anledningen till varför han gör det eftersom att jag inte pallar kolla mer. Men nej, det finns ingen förklaring alls till varför det händer. Han kastar inte heller svärdet särskilt långt, så första bästa snubbe som går förbi kan ju bara plocka upp det. Ja, Merlin fick sin Morgana till slut. Vänta, när fan indikerar de att de var ett par? Draken grätar i alla fall och sen är skiten över. Så det där var svärdet från Camelot, vilket är en jävligt dum titel med tanke på att det inte alls handlade om ett svärd som kom från Camelot. Det här kan vara den lataste Dingo Pictures-filmen någonsin. Och det säger en hel jävla del. Live-action-bitarna ser typ ut som att de är filmade med en halvtrasig VHS-kamera och animationen är lika vidrig som vanligt. De har ju ritat en del nya modeller till den här filmen, men fy fan vad vidriga de är. Det är ingen överdrift att halva filmen bara består av att berättaren står i en trädgård. Knappt 15 minuter av filmen är animerad och nästan 16 minuter är bara bilder på berättaren. Så inte ens halva den här tecknade barnfilmen är fucking tecknad! En rolig detalj är förresten att kung Arthurs vapensköld enligt legenden var blå med 3 kronor på, alltså samma som Sveriges 3 kronor. Så var kung Arthur egentligen från Sverige? Var Merlin en svensk trollkarl som levde i glömska i över 1000 år innan han fick en ny chans som barnprogramledare och bytte namn till Tobbe? Really makes you think, huh? Men den här busken är ju rätt så fin, så filmen får 10 av 10. Nu är det bara en film kvar.
My proudest moment right there, is it? Det här är för dig, Kummer.